Hallå! Välkomna tillbaka till Fallout 4. Idag står vi här där mardrömmar skapades. Ja, efter förra avsnittet, jag tog mig en lång funderare och bara så här, det kanske är dags att bara så här, sluta spela Fallout och bara sluta serien. Alltså jag kände mig så sviken. Man så här går runt här liksom, man tror att det är lugnt liksom, och sen så bara från ingenstans bara stiger jäkla Loch Ness monstret ut ur Hulken format ut ur, jag såg någon som rörde sig där borta förresten, ut ur vattnet och bara så här attackerar och bara dödar den på 2 sekunder. Alltså jag vet inte vad det var. Alltså jag var helt seriös. Alltså jag var nära på bara såhär, nej, aldrig spela Fallout igen. Den här jäken kom, Swan heter han. Ja. Nej, han har sturdy metal chest piece och sturdy, vi testar att sätta på dem istället då. Vi tar hans kläder, så lite tycker jag om honom. Det har sturdy metal chest piece och sturdy. Hur ser vi ut? Gud, vi såg jätteful ut. Men det funkade, de är bättre än det var på oss i alla fall. Men jag vet inte, alltså det var bara så här. Ett sånt svek alltså. Där är fienden i den där bilen va? Eller bussen? Feral Ghoul Roamer. Hello. What's all this, man? Är du död? Tar typ ingen skada alls. Contour 1 har du hand om. Oh god, det är jättemånga zombies här. Alltså en kyrkogård för dig, men. Hello. Du, nice, jag tog en chans på Contour 1. Hello. Contour 1, döda dem. Contour 1. Nice. Nej, men jag vet inte, jag känner mig bara så sviken alltså. Jag vet inte, jag var rädd att det skulle hända igen såna här saker liksom. Alltså det skulle vara hemskt. Men vi får wooden block IND, vi tar den. Vi får bara hoppas att det inte händer. Vi får hoppas att det inte finns några så här fler sådana läskiga överraskningar. Oh, här fanns någonting. En gunner. Coolt, kan vi. Häftigt. Vad finns det här? 10 minuter picadolls klarar oss utan. Sådär, och sen så. Ja, men nice, lite ammo och sånt. Det finns fiender någonstans, vart är de någonstans förresten? Ah, nice, nu slutade musiken. De döda eller? Hello, fienderna? Det här då? Oh! Okej. Okay. Okej, okay. Vill vi det här då? Vi har Super Mutant Skirmisher, vad slåss han mot? Och här har vi gärna med Super Mutants. Bottle cap. Raider Scum? Vart var du? Alltså vart är vi någonstans här du? Raider Survivalist, vad är det för något? Han har, åh, det slängde mina va? Nej, det ser ut som han slängde mina. Alltså jag vet inte vad vi har gett oss in på här, men vi kör på. Just go with the flow, mina vänner. Go with the flow. Ta hand om honom, Cotsworth, nice. Eller henne. Bottle cap. Men jag tog beslutet idag. Jag tog beslutet att bara så här, möta mina mardrömmar och gå tillbaks hit. Där mardrömmar skapades alltså. Så vi stod där vid Swans pond eller Swans flame refuel, nice, Swans stället. Och det var svårt i början alltså att titta på stället igen där vi hade blivit sönderskrämda. Men efter ett tag så jag vet inte, man får bara liksom ta sån skit ibland känner man. Vi lyckades i alla fall döda. Det är det som spelar roll. Vi borde använda typ så här psycho och mer olika droger och sånt, men vi körde det clean, vilket var lite kul ändå. Radaway Nuka Cola machine finns ingenting i. Jag ska kolla där, sådär, okej, okay. Vart är, hello Raider Scum, alltså jag gillar verkligen den här pistolen, den är jättebra. Och kolla den samma massa vi gör. Vi tar och healar oss. Ladda. Åh, vi har, åh nej, min ammo kvar i pistolen. Vi har jättelite ammo kvar, nej. Ja, jag missar allting, det kanske är därför jag slutar ammo kvar, jag slår sig så mycket ammo när jag skjuter. Nej, vad tråkigt, jag har typ inget ammo kvar alltså. Vad är det för vapen, vad är det för skott vi använder i pickan? Är det 9 mm skott va? Vart tar vi den? Den är längst ner här då. Det är 10 mm skott är det. Nej, vad gjorde jag? Jag droppade den! Upps, fel klapp! Sådär. Nu måste vi binda om den igen va? Ah, hopp. Okej, okay, favorite och så tar vi 9. Sådär, okej. Okay. Men den är, det är 10, åh oh, här, 10 meter round. Perfekt. Den där armen ser rätt cool ut, vänsterarmen. Metal right, metal left, Raider left arm. Vi tar den, vi sätter oss på sen. Är den bättre än den vi har nu? Raider left arm, vi gör sturdy left. Har vi någon metal left arm? 7 och 3. Och Raider left arm var 1 och 1. Okej, okay, ja den skippar vi kanske. Här har vi någonting. Bottle cap, strengthened hardy Raider right leg, buttressed Raider left arm. Hur mycket till den då? 5 och 5. Och vi hade nu 7 och 3.
Hur ser den här ut då? Alltså man bryr ju väldigt mycket om hur det ser ut alltså. Det är det som spelar om. Den såg cool ut, men vi kör på metal efter dem istället. Sådär, ska vi kolla ifall det finns något ställe vi kan köpa lite lite pistolarna på då. För vi har 12 och 13, alltså det är ingenting. Det kommer ju få slut på skott när som alltså. Och när vi gör det, vad gör man då liksom? Slut på skott? Är livet över hörni? Vad gör man då? Hur mycket skott har vi på 8? 104 skott. Snälla 10 mm ammo fanns inte där. Osis. Ja, här är, kolla, vi är precis ovanför. Här är kyrkogården vi var på innan. Alltså jag hör skott lite överallt. Man märker att jag är mitt inne i så här sjuka så stan här. Det är så här pistolskott och folk som skjuter och... Oh, Raider Scaver! Kolla där! Sniper, fram med sniper. Oh, jag träffar honom! Nej, missa! Han vet inte vart vi är alltså. Han kommer aldrig hitta oss ju. Oh, sneak attack! Två extra damage. Carry on. Kommer ni inte komma tillbaks? Nej, jag missade. Hur gör man för att, är det inte shift man håller in för att sakta ner, sluta andas? Man, för nu skakar det ju som in i tusen hörni. Ah, okej. Okay. Vi tog några skott. Jag vet inte om vi kommer gå dit och döda dem, för vi kommer skita i dem. Här kan vi gå också. Coolt. Så vi behöver alltså 10 mm. Oh, vad är det här? Bottle cap 50, 5 mm round, Molotov light sniper rifle. Oh yes, Raider. Pipe pistol. Vad var det? Det var en sniper rifle. Light sniper rifle var det va? Vi ska kolla här. 34 damage. 31 damage. Hur ser den ut då? Är den snyggare än vi har nu? Oh, den är ascool. Kolla på det här. Ja, skit i den gamla sniper rifle. Den kan vi droppa. Eller hur mycket är värd? 50 är den värd. Nej, men vi droppar. Den var inte så jättesnygg ändå. Så då binder vi om den här till. Vilken är det vi ska ha? 7 är det alltså. Vad trevligt, en liten uppgradering. Ny sniper rifle, vad soft, nice. Alltså vi oddsen på att vi hittar den här snubben som bara låg ner här och chilla liksom. Han trillat ner från taket eller vad det hänt? Ingen aning, jobbig för honom dock. Okej, okay, då går vi vidare, hoppar ner här från taket. Jag hoppas vi inte dör, så vi har en quick save utifall att vi kommer trilla ner där. Hopp. Finns inga loot saker här va? Nej, okej, okay. Hopp. Nice, så vi såg att det var en super mutant som är död här nu. 38 rounds, okej, okay. Trashcan, jag vet inte vad han sköt på. Det måste ha varit de som var här uppe va? Alla raiders. Vet inte, det kan vara tror jag. Här var det några dödingar. Vad är det här? Det är scavenger, bottle cap, 38 round, scavenger outfit. En squirrel on a stick kan vi ta. Cage armor. Oj oj, är den bra då? Cage armor. Vi har på oss raider armor nu eller vad är det? Jag var så lite blandat på oss. Det här är alltså full, 24-27. Wow, kolla hur coola vi såg ut. Vi kör på den, vi såg ashäftig ut. Oj, oh yeah. Tack för kläderna damen. Vi tar och lånar dem. Okej, okay. Här finns det lite sånt. Nice. Bottle cap, bunsen burner, alltid bra att ha. Och här finns det synth. What the hell? Vad är det här? Vad är det här för jäkla skit? Är det där organ? Nej, det är olika slangar. Alltså det är en random robot. Institute pistol. Här är också synth. Institute pistol. Bottle cap 11, fusion cell 5 mm round. Alltså vad är det här? Fusion cell. Det ser ut som så här skyltdockor. Fast robotar. Alltså typ så här, det ska typ se ut som så här riktiga människor eller? Gud vad creepy. Alltså, vad är det för något? Gick vi över dem här innan? Här, har vi sett den här snubben? Scavenger, bottle cap. Tog jag precis en pipe pistol? Det var ju dumt. Det var inte meningen. Synd. Gud, vad freaky. Så att alltså... För det var ju någonting när vi kom till Diamond City så... Oh, hello. Testa min nya sniper rifle på det. Kan jag få göra det? Vi går upp här så går vi och klättrar upp där. Men när vi kom till Diamond City så var det någonting med de här brorsorna. De typ så trodde han var en synth eller något. Inte helt säker på. Alltså hur känner man inte igen en robot eller vadå? Ja, inte helt hundra faktiskt. Oh, den är jättebra. Kolla hur mycket vi skadade. Nej, jag missade skottet. Såg ut som jag träffade det. Hallå, det ser ut som jag träffar fast.
Vi testar vår nya pickadoll. Vi fick ju en synth pistol. Institut pistol heter den, va? Institut pistol. Vart har vi den här? 3. 15 i damage. Oh, kolla! Åh, det är ju laserpistol! Oh, vad coolt! Den här är ju asnice! Alltså, klart robotarna ska ha en jäkla coola laserpistol, eller? Den här var ju asgrym! Wow, de blir så här blå gas efter dem, typ. Så här bara blått dubb. Kolla, den här personen... Åh, det blev så här som det blev med laserpistoler i Fallout 3 och New Vegas. Åh, kolla, 10 mm round. Det är precis vad det behöver ju. Gud, vad coolt. Ännu mer 10 mm rounds. Nice. Precis det vi behöver. Har du också 38 round? Ja, du har en combo breaker. Alltså, men de där synthgubbarna, robotarna, var ju jättecreepy. Vad var grejen med dem? Här kan vi gå. Här är en hiss. Ha, pack of cigarettes. Vill vi ta den här hissen? Vi gör en ny spaning. Vi gör en hard save. Vi kollar. Hello. Vi går in i hissen. Jag såg att det fanns något annanstans vi kunde gå också, men... Going down? Jag tror vi ska åka uppåt. Åh, det är läskigt. Vart är vi på väg? Jaha, är det här... Kolla, det är target. Quest target, va? Är det hit vi ska förresten? Good neighbor. Park Street Station. Jag vet inte vart det vi ska. Vi ska ju nå... Här kanske? Ska vi hit alltså? Coffee pot. Här är något trevligt litet hus. En Braxo Cleaner. Här finns lite dinner forks och sånt. Klarar vi oss utan. Vi skulle kunna ta dem för att crafta med, men jag tror inte vi behöver så jättemycket. Blood pack, Blanco Mac. Iguanorna stick kan vi ta. Alltså vad är det här för kort ställe? Voltec lunchbox, ja! Woohoo! En lunchbox som plastic spoon. Jag hittade en lunchbox som nice! En bobbypin och sen sån klänning får man ha det. Var kommer vi hit? Financial district. Ja, så kanske bara inte, det kanske inte alls är så här quest-håll, utan det är bara så här. Burgundy. Vi tar en sån här, vi tar en flaska. Unlock advance. Ska vi öppna den? Ja, det kan vi. Åh, nästan. There we go. That's it. Är det barnrum eller? Jaha. Kul dörr att öppna. Tack spelet. Alltså kom igen. Vad det är för dörr liksom. Ledde ingenstans. Jag tror det här bara var en sån här genväg som vi tog genom något litet hus. Jag såg att det gick ju att gå vidare där innan. Alltså vi kanske borde göra det istället. Istället för att gå som vi gjorde nu. Jag vet inte. Men fortfarande, alltså de där robotarna, de var lite freaky. No institute pistol. Så att de, alltså tillhör de institut eller då de där synth? Jag är inte helt säker, alltså vi vet inte ens vad institut är för något typ. Då kom vi hit alltså. Och här är... Här då. Så att det där gjorde ingenting för oss att gå in i det här huset. Jaha, ja men det sög jag. Då går vi upp hit igen då. Kul liten omväg vi tog. Vi kan inte komma upp hit så måste springa runt. Det här spelet ibland är så jobbigt. Här är alla robotar i alla fall. Alltså de är jättefreaky ju. Vad är det här liksom? Kolla på den. Alltså. Det ser ju ut som en människa men. Gud vad creepy. Ta ett foto på en sån där. Kom ihåg hur det ser ut. Alltså det är jätteläskigt det. Okej, så här är det här alltså. Bottle cap, nice. Och vad är det här för något? Jag har ingen aning. Okej, hitåt här är vi en dödning. Åh, är det här supermutant påse? Meatbag, ja det är sådana supermutants har. Som har säkert något... Åh, 10 mm round, 41 compensated light. Ja. Här är det ännu fler dödning. Vad har hänt här? Det här är supermutant hider. Åh, oh, legendary supermutant! Quick save! Oh my god! Legendary supermutant! Fram med vapen, fram med pickan. Pain! Han är legendary! Hur mycket skadar vi? Vi skadar ingenting. Jo, det gör vi. Jag skojar bara. Vi skadar jättemycket. En legendary. Vad hade han för vapen? Board. Vad för vapen hade du? Incendiary pipebolt action pistol. Sets a target on fire with 15 points of damage. Alltså, den är så ful dock. Det är en ful pipe pistol. Jag vill inte ha en sån. Vad tråkigt. Det var kul med legendary. Men tråkigt att det var ett så tråkigt vapen. Night. Oh! Night vision sniper rifle. Ja, hur ser den ut? Vart var den? Här. Nej. Den är ful, det är en pipe rifle. No.
Åh, vad tråkigt. Det är jättekul med night vision, men det är en pipe rifle. Åh, vad sugigt. Vi tar igen till Codsworth. Kan vi snacka med dig? Trade här. Vi ger den till dig då. Vi ska ge dig pipe-pistolen vi fick av honom. Och den... vi ger den. Vi ger dig... Vart har vi den? Här ger vi dig. Vi ger dig en sån här institutpistol också. Och sen vad var det för vapen vi fick av honom? Det var någon sån här pistol eller någonting. Det var någonting... Incendiary heter det va? Eller? Ser vi? Ah, här! Sådär! Och så tar vi skippa över pickadollen. Ah, vad tråkigt att det var en... Det var ju en cool sniper rifle. Alltså, jättecool ju. Men vad trist att den var... Oh, right away. 10 minuter runt, perfekt. Men vad trist att den var en pipe rifle. Att det inte var en snygg sniper som fick innan. För den var ju riktigt häftig. Bottle cap. Alltså, super... Är det här också en... Nej, det såg ut som det också var en sån här robot här. Det var det inte. Bottle cap, shotgun shell, molotov cocktail, strengthened, behöver vi inte. Okej, okay, mongrel dog meat. Finns något mer här? Nej. Så det här värsta, oh my god, det här är så super mutant bloatfly kan vi ta. Super mutant hideout, short pipe rifle, sniper, sniper. Åh, oh, det är någon som pratar. Assault gas, men ska vi ha den på sådana så vi skippar den. Okej. Okay. Nice, bottle cap. Åh, oh, var det 117 eller vad stod det? Oj. Nice, du, det var en till där bakom det va? Vi tar fram vår nya sniper rifle och skjuter den med. Åh, oh, vi kan öppna. Hello! Kolla, tittade fram. Alltså, Codsworth sa peekaboo. Grymt. Alltså, Codsworth. Åh, oh, jag älskar honom. Precis när han tittade fram, han bara peekaboo. Alltså, Codsworth är så jävla grym. Jävla Codsworth, bäst i världen. Bäst i världen är det Codsworth. Helt seriöst. Nej, men vad tråkigt att det, jag är verkligen lite besviken. Det var ju night rifle. Vi kanske kan pimpa om vår sniper rifle och sätta på liksom så här night vision sikte dock. Den vi fick, det vore ju coolt eller? Vad kul att vi mötte en legendary mutant dock. Det är ju kul att möta en legendary fiende. Trist att det var en vad heter, att det inte var så bra dropp vi fick. Alltså jag hade inte tackat nej till så här armor piece eller någonting. Det hade varit schysst, men vi fick en lite halvtråkig pistol. Alltså den var ju eld och sånt. Alltså det är en nice pistol, men det är en pipe pistol. Det känns som jag vill gå vidare till lite mer sån här typ som här. Den här pistolen är ascool liksom. Jag vill ha mer såna här vapen istället för pipe pistols och sånt. Just för att de är så jävla fula. Alltså pipe pistol och pipe sniper rifle och allt. De är jättesnygga, riktigt fula. Hello, vad är det här för random tysk militärgubbe ser ut som? 13-10 minuter med rounds, nice. Armor piercing compensated, wow, vad är det för något? Pre-war money. Ha! Vad var det för någonting? Vi ska kolla. Här då. Hur ser den ut? Den var ju nice, helt okej. Okay. Inte bättre än våran vi har tror jag inte. 16, nej, då kör vi vidare på våran här. Jaha, 21 hade den. Oj, jag skojar bara, inte alls 16. Coolt, så här har jag typ så här hotellet eller något här. Så här galna labyrintgångar man får gå på. Har vi någonting här då? Explosives, lite molotov cocktails och sånt. Alltså vi har en hel del granater nu hörni. Vi har ju lämnat en massa granater bakom oss också i förra avsnittet. Här är några dödade kroppar där ner. Vi går och kollar dem också. Hallå, döda kropparna. Vad har ni på er för något? Hallå. Shadowed leather chest piece. Vad är det för något? Är det som man blir osynlig? Eller är det chameleon heter de va? Det finns armor grejer som gör så man blir osynlig. Jag skojar inte, det är så ashäftigt när man crouchar sig. Är det här en sån? Oh my god, vad är det vi har på oss? Blev vi osynliga nu? Nej, det blev vi inte. Vi ser bara jättedumma. Hur ser vi ut liksom? Vi sätter på vår cage armor igen. Sådär, okej, okay, bra. Så att det var inte så man blev osynlig av i alla fall. Och vi väger lite för mycket. Så vi tar och droppar. Har vi något vi kan droppa? Junk. Vi kan droppa en... Vad ska vi droppa för någonting? Vad har vi som väger? Ska vi sortera med vikt? Sort by weight. Alltså ingen som väger så jättemycket. Men de här är rätt vanliga. Sådär. Och så käkar vi någonting. Har något vi kan käka? Bloodpack kan vi ta. Sådär. Nu kan vi gå snabbt igen va? Ja det kan vi, nice. Vi tar upp vår Bunsen Burner igen. Kan jag så ofta ha. Hello Codsworth. Vad är det här? Gunner. Har de sett oss eller varför skjuter de inte på oss? Varför skjuter de inte på oss? Jag har ingen aning.
Vi kan droppa en... Vad ska vi droppa för något? Alltså, vi har så mycket av allting, liksom. Vi droppar en... Jag vet inte. Alltså, jag vet inte vad vi ska droppa. Vilken panik. Vi droppar den här Shadowed Leather Chest Piece, då, för den var inte jättenice för inte. Eller? Det kanske är det, jag vet inte. Vi droppar Lightweight, Right Arm, sånt här kan vi droppa. Rad Stag, Hide Outfit. Grymt. Kom, kan vi prata med? Ah! Åh, oh, jäklar! Åh, oh, jäklar! Det kunde vi inte! Åh, oh, spring för livet! Spring för livet! De är inte alls snälla! Åh! Oh, vad är det här? Vad är det här för något? Gunner Conscript. Vilka taskiga snubbar! Da! Da! Nice. Tar vi och healar oss. Sådär. Jag hör en moll eller en eldkastare, va? Ah, det är Codsworth. Det är Codsworth. Okej. Okay. Då hade han Codsworth Mass Fusion Building. Coolt. Soft, han dog. Okej, okay, nu är det typ slut på ammo igen. Fusion Cell, Molotov Cocktail, Laser Pistol, Lightweight Girder. Laser Pistol kan vi ta. Det är coolt. Här har vi Flamer Fuel, nice. Night Vision Powerfuls Pipe. Ja, ah, det är en pipe. Skit också, det är en pipe sniper. Igen! Jag har fått typ tre sniper rifles i avsnittet. Varenda har varit så här. Två stycken av dem har varit så här. Pipe sniper rifle. Alltså, vad taskigt. Vad taskigt. Laser pistol har vi den, så vi skippar den. Det var nog sist att det var en till pipe sniper rifle pistol. Eller sniper rifle. Ja, vi tog den i alla fall, men... kanske kan typ så här, ta av... Vet. Oh! Oh, jäklar. Gud, håll på att dö. Jäklar, mina. Och den här snubben. 38 round. Sjukt läskigt, ju. Nej, men hur som. Det var bra, vi fick mycket bra grejer i avsnittet. Vad läskigt med robotarna, alltså. Riktigt läskigt. Hur som, det får skriva bra, så syns vi nästa avsnitt av Fallout 4.